31, 34. Linjer her koverde na negativ 3, 0, en halv, 1 og 5. En linje sakner koverde. Til del av varje linje et koverde. Om du ser nu, A, B, C och sen D, E, F. Det lättaste att se är E, den här E. Den har ingen koverde på den 0. Den här har ingen lutning. Så den här E, den här E, K är lika med 0. Då är vi klara med den. Och sen alla dessa är positiva. Det är bara en som är negativ. Så den här D. Så är K är lika med negativ 3. Och sen den lutar inte så lika mycket. Jämfört med den. Och jämfört med den. Så det måste vara den här B. Här K. Den som är högst 5. Och A måste vara en halv. Den för att de lutar inte sig lika mycket jämfört med den här. Så C måste vara. K är lika med 1. Och det som saknas bara den här då. Saknar. K. Saknar. Vad ger den här till oss? När vi har K är lika med 0, då är det vågrätt. När K saknas, då är det, vad heter det? Lodrätt heter det.